Och nu in på en av mina absoluta favoritgrejer i Dreamweaver, nämligen templates. Som bekant så brukar man ju skapa en sida genom att man först och främst sätter sig och försöker få till någon form av stil, någon form av grundmall för hur ens sidor ska se ut. Det har jag förberett här och gjort, så jag har gjort en sida som är i princip klar. Jag tar och öppnar den sidan. Den ligger i main.html. Så här ser den ut. Jag har skapat mig en ny sajt som vi ser här borta. Den nya sajten kallar jag för Second Try. Och i den här Second Try-sajten så har du gjort mig en grundsida så att säga. Det här är en sida vars utseende jag är nöjd med och det är det här utseendet på alla sidor som jag hade tänkt mig att använda mig av. Jag har en logotyp längst upp. Jag har några länkar därunder och sedan ska det då finnas en yta här. I den här ytan ska då all text finnas. Min tanke är att alla de här länkarna ska gå till olika sidor som finns på den här sajten. Alla sidor ska se likadana ut och det enda jag vill ändra på är innehållet i mittenrutan här. Jag skulle kunna ha gjort det här genom att kopiera den här sidan och i de nya sidorna ändra texten så att säga. Men det finns ju klart bättre sätt att göra det här på. Jag vill använda det här som min template. Det gör jag genom att under filmenyn välja Save as template. Jag väljer vilken sajt det här ska gälla för. Jag har två stycken sajter igång. Sajten Second Try ska den här gälla för och jag vill ge den här templaten namnet Second Try Template. Jag trycker på Save. Jag får nu frågan om jag ska uppdatera länkar i den här. Ja, det vill jag. Så, nu är det här inte en vanlig HTML-fil längre. Det här är en Dreamweaver-template. Vi kan se att filen heter .dvt. DVT står för Dreamweaver Template. En sak som jag vill definitivt ha i min template är en så kallad editerbar region. Det är nu jag väljer vilka delar av den här sidan som ska kunna ändras. Jag vill att man ska kunna ändra titeln och att man ska kunna ändra texten här nere. Det är två stycken editerbara regioner jag vill ha. Jag ställer min markör där jag vill ha min första editerbara region och under insert-menyn väljer jag template-objekt och editable region. Jag ska nu ge ett namn på den här regionen och jag kallar det för page title och klickar på OK. Därefter vill jag ha en editerbar region till själva texten på sidan. Jag ställer musen där jag vill ha den regionen och väljer Insert, Template Object och Editable Region. Ger den namnet Page Content och trycker på OK. Så. Den andra texten som stod här tidigare, den kan jag sudda bort. Nu är min sida klar. Jag är nöjd med den här sidan och jag väljer att spara den. Så, jag kan nu stänga min template, för nu vill jag börja göra sidor. Jag vill börja med att göra home-sidan. Sedan ska vi göra about me, contact me, portfolio, services och find me-sidan också. Jag kan stänga av den här. Jag har som sagt nu skapat mig en ny Dreamweaver-mall och när jag skapar nya HTML-sidor så skapar jag dessa HTML-sidor utifrån min mall. Under Create New väljer jag More och
Nu kan jag då skapa massvis med olika sidor, men som sagt, jag vill skapa mig en ny sida baserad på den här templaten jag har gjort. Jag väljer Page from Template, Second Try Siten och min template Second Try Template. Trycker på Create. Nu har jag fått upp en ny sida baserad på min mall. Observera att jag kan klicka uppe på loggan hur mycket jag vill. Jag kan klicka på surfaren. Jag kan försöka och dra i någon tabell eller så här. Det kommer inte att gå. Som ni ser har min markör förvandlats till ett litet förbudstecken. Det innebär att jag kan inte ändra någonting. Hur mycket jag än klickar så kan jag inte förstöra något här. De två enda ställena på den här sidan jag kan editera på är Page Title och Page Content. Om jag placerar musen över Page Title så kan jag i den här regionen ändra någonting än. Welcome to the site. Under Page Content kan jag också editera. Jag kan skriva this is the place for fun stuff. Jag kan inte någon som helst annanstans i sidan ändra någonting än, bortsett från just i den här regionen här och regionen här. Det här får bli min nya home-sida, så jag väljer att spara den här. Jag sparar den som index.html och trycker på save. Index.html-sidan är nu färdig och nu är det bara att skriva resten av sidorna. För att skapa mig sidan About Me så väljer jag naturligtvis File, New, Page from Template, väljer min template från Second Try-siten och trycker på Create. Jag vill ändra Page Title till About Me. Och jag vill ändra Page Content till This page is all about me. Jag sparar den här sidan som about.html. Jag vill skapa mig även en kontaktsida. New. Väljer min template. Create. Skriver about me. Förlåt, jag ska säga om contact me, va? Contact me. Here's my address. Spara den där sidan. Portfoliosidan och de andra sidorna gör vi på liknande sätt. Tillbaka nu till min Dreamweaver template. Jag vill nu uppdatera min template med alla dessa länkar som jag nu har gjort till mina nya sidor. Jag öppnar min template. Så där. När man klickar på Home som bekant så vill jag kunna ta mig till hemsidan. Jag markerar texten Home och lägger in en länk till index.html. När man klickar på About Me ska man komma till sidan About. När man klickar på Contact Me. Jag markerar alltså texten. Väljer Browse for File och klickar på den fil jag vill ska öppnas när man klickar på dokumentet. Portfoliosidan. Services-sidan. Och slutligen Find Me-sidan. Så, nu har jag uppdaterat samtliga länkar på det här dokumentet. Titta vad som händer nu när jag sparar min mall.
Dreamweaver uppdaterar alltid automatiskt alla sidor skapade utifrån den här mallen. Vi ser tydligt här att jag har ett antal sidor som har blivit skapade utifrån den här mallsidan, den här templaten jag gjorde. När jag ändrar någonting på template-sidan så kommer Dreamweaver att be mig uppdatera alla sidor som beror på template-sidan. Jag trycker på Update och redan nu är den färdig så jag kan trycka på Close. Alla sidor har blivit uppdaterade, det ser man på den lilla stjärnan ovanför filnamnet här. Jag kan gå upp på File-menyn och säga Save All för att spara alla mina sidor. Jag klickar återigen på index.html-sidan för nu är vi så pass klara med mallen att jag tycker det är dags att provköra sajten. Nu har jag bara fyllt i lite text under varje sida men det är inte mängden text naturligtvis som avgör hur tekniken fungerar. Jag klickar här på Preview in Firefox och vi får upp sidan hur den ser ut i Firefox. Jag kan klicka på mina olika länkar. About me, contact me, portfolio. Vi ser att sidorna uppdateras allt eftersom jag klickar på dem. Att skapa sig den här modellen av mallar är en av de absoluta styrkorna man får på köpet med ett program som Dreamweaver. Jag stänger ner min förhandsgranskning igen och väljer att förhandsgranska sidan i en annan webbläsare i Internet Explorer. Jag klickar på Preview in iExplorer och vi ser att sidan ser precis likadan ut. Länkarna fungerar på precis samma sätt också. Jag stänger ner Internet Explorer också. Observera att flera gånger som jag tillverkade den här sajten och flera gånger under den här demonstrationen gick jag in i kodläget. Jag har hela tiden växlat mellan kodläge, designläge och även splitläget. Detta därför att man måste kunna skriva HTML-kod även om man håller på med ett grafiskt verktyg. Alla grafiska verktyg som finns är relativt duktiga. Dreamweaver råkar vara ett av de bättre. Men även om man använder sig av ett så pass kraftfullt verktyg som Dreamweaver för att göra sina sidor så räcker ändå inte Dreamweaver till. Det kräver ändå att man har kunskapen att gå in i sina HTML-filer och manuellt editera HTML-filerna.